Du blir ju stor matchvinnare idag med första hattrick i AIK. Vad har du att säga om den här eftermiddagen? Skönt för jag hattrick första gången i karriären och speciellt också när Malmö och kryssade mot Göteborg. Så allting stämde ju. Bra helg. Visste ni att det var sena mål i Malmö? Ja, vi hörde ju fans i jubla så jag tror de visade målen på storbildsskärmen. Jag tror Göteborg är 2-2 och vi har förtroende 1-1. Jag kände att vi måste vinna nu, alltså, annars är det ju... Det känns som att vi får chansen hela tiden, men vi tar inte det. Så att nu idag tog vi den i alla fall. Det är stor skillnad på första halvlek kontra andra halvlek. Vad var det som inte stämde i första eller vad var det som hände i andra då? Nej, men vi sa i halvtid att vi skulle ta yta först innan vi får bollen. Så vi kan passera deras linjer. Det var det som vi underlättade för Gävle i första halvlek. Och Gävle kunde försvara sig ganska bra. Men vi hittade de här två mot en ytorna på kanten. Vilket gjorde att vi till slut fick ett bra tryck. Det kändes som att när vi gjorde 1-1 så var det tryck hela tiden. Och vi kunde få ett ganska snabbt efter 1-1. Men målen kom inte. Men taktiken fungerade och vi fick det trycket som vi ville ha. Vad betyder det du sa det, att ta yta? Att inte att man liksom, om man tar yta först innan man får bollen då man, med en passning så har man passerat Gävlespelarna istället för att man ska vara lite längre bak i planen och få bollen så har du alltid Gävlespelare mot dig hela tiden. Så att, och det var det vi gjorde, vi skaffade lägena med att ytterbackarna tryckte högt upp och yttrarna kom in i banan vilket gjorde att hela tiden fick två mot en lägen på kanten. Du var nere en del och hämtade boll vid mitten. Var det någonting som du liksom, i frustration igen? Eller, vi pratade om det tidigare, att du inte ska vara så djupt nere ibland. Ja, men det är första halvlek. Vi skapar inte ytor för varandra. Vi är kvar på våra positioner. Väldigt statiska. Och då är det mycket lätt för Gävle och försvara sig. Men i andra halvlek så hade vi högre utgångsläge i alla spelarna. Och det gjorde att vi hela tiden fick det här trycket som vi ville ha. Du hade ju en del målchanser också som du inte lyckades förvalta, men han du blev orolig där att det inte skulle bli en seger? För klockan höll ju på att rinna ut. Mest oro hade man ju efter när de gjorde 1-0 och kände att hoppas 1-1 kommer ganska snabbt, för då får vi tryck hela tiden. Det är lätt att om vi inte får 1-1 att minuterna går och man blir mer frustrerad och så vidare. Men när vi gjorde 1-1 så kändes det att det kommer komma när som helst, och det kände vi att vi hade så många målchanser. Det gäller bara att ha koncentrationen bara. Intensivt spelande, många matcher på slutet. Djurgården väntar om 3 dagar. Vad blir uppladdningen för det? Blir väl mycket behandlingar, mycket återhämtningsträning. Bara vila kroppen och det klassiska, dricka vatten och mat. Och så. Sen, bara köra på, det är inga problem.